Vi lever i exceptionella tider och det kommer krävas exceptionella saker utav oss. Till exempel jobba med saker man inte är van vid. Hur blir man då intensivvårdsläkare på Coviva på 6 minuter? Vi tänkte börja med att undersöka, att vi ska lära oss hur man undersöker patienten på ett systematiskt sätt och hur man använder skyddsutrustning på rätt sätt. Men precis som vanligt, arbeta på ett problemlösande sätt. Hur får jag patienten frisk? En viktig skillnad när man jobbar på Coviva det är att man måste använda så kallad PPE, skyddsutrustning. Viktigt är att skydda sig själv samt i kohortvård också att arbeta med barriärvård mellan patienterna på salen. Vi har valt att dela in avdelningen i röd zon som är helt patientnära där man ska vara väldigt skyddad med visir och ansiktsmask. Gul zon också inne på avdelningen men inte patientnära och en grön zon som är personalutrymme. Ni kommer behöva lära er precis hur man tar av och på den här skyddsutrustningen, men det finns en annan film för detta. Vi behöver inte uppfinna ljudet på nytt, utan vi använder ABCDE-konceptet som vi är vana vid. Så man får med sig allting så att man får jobba på ett systematiskt sätt. Det som är skillnaden är att patienten är medvetslös och man måste värdera sina kliniska tecken mer noggrant. Jag brukar säga till när jag lär ut detta att man får göra LPT, lyfta på täcket-tricket. Noggrann undersökning. A, det står för airway och här är det verkligen påtagligt. Patienten intuberar, vilken tubstorlek har vi? Vilket djup sitter den på? Ligger den tillräckligt djupt? Har vi tagit en lungröntgen och verifierat vilket avstånd från karina den ligger på? Är det så att patienten har kommit till en fas där patienten kan tänkas extuberas? Är patienten i en fas där den istället ska trackas? Sådana frågor ska man ställa sig under frågan A. B, breathing. Då måste vi börja titta på ventilatorinställningar. Vilken syrgasfraktion ger vi till patienten? Vilket topptryck har vi på ventilatorn? Vilket pip har vi? Vilka tidalvolymer ger vi? Vilket entidalt koldioxid har vi? Vi kommer också prata mycket om det som vi kallar för PF-kvot. Hur mycket syrgas patienten har i blodet i förhållande till hur mycket syrgas vi ger patienten. Det är viktigt att värdera tidalvolymen i förhållande till hur stor patienten är, predicted body weight. Vilken saturation har patienten? När du lyssnar på lungorna, vad hör du? Är du duktig på ultraljud? Kanske du kan göra ultraljud på lungan. När gjorde vi senast en lungröntgen? Behöver det göras en CT-lunga? Förmodligen inte, men i vissa fall. Cirkulation under C. Då är det kan vara lite överväldigande, allting vi pratar om under cirkulation. Men till syvende och sist, vilken puls har patienten? Är den regelbunden? Är den sinus? Vilket blodtryck har patienten? Vilket medelartärtryck har patienten? Går patienten på noradrenalin? Hur mycket? Har patienten täcke på perifer vasokonstriktion så att den är marmorerad i periferin? Eller är patienten varm i periferin? Återigen, några av er kan säkert ultraljud. Är det så att ni vill lära er titta på hjärtan med ultraljud? Då är det tid att göra det här. Vi är också noggranna med vätskebalans under dygnet. Vi är också noggranna med att följa vätskebalans över hela vårdtillfället, det vi kallar för ackumulerad vätskebalans. De här patienterna får vi inte hålla för torra. Utav erfarenhet så vet vi att om vi håller dem för torra så leder det till att de får njursvikt. Så en lagom snål vätskebalans. Av och till kommer vi behöva göra EKG på patienten. En del av våra covid-19-positiva patienter har visat tecken på bland annat förlängd QTC-tid med rytmproblem på grund av detta. Titta också efter vilka läkemedel står patienten på. Har den betablockad, har den diuretika? Värdera om man ska ha mer eller mindre av det. D, disability. Det är inte bara att värdera vilken medvetandegrad patienten har, utan hos oss är det också att värdera vilken typ av sedering har patienten. Många gånger använder vi en vanlig propofol-sedering med lite oxynorm, men i bristtider kan det vara så att vi behöver använda andra sederingsstrategier. Är patienten bra sederad? Vi har en skala som heter RASS, R-A-S-S, som man kommer behöva värdera varje dag. Den kommer ni lära er under tiden. Pupillreaktion. Har patienten en normal pupillreaktion? Rör patienten spontant på sig, samtliga extremiteter? Tecken till att patienten har blivit muskulärt svag. De här patienterna har säkert en ökad risk för critical illness-utveckling och det kommer vi märka under tiden.
När patienten blir lite friskare, då är det också dags att börja fundera på om man kan göra riktiga sederingsstopp, som vi kallar för wake up. Och då ser man hur verkar patienten när vi släpper helt på sederingen. E står för exposure. Då tittar vi på patienten. Har patienten något utslag på kroppen? Vilken färg har patienten på kroppen? Har den marmorering? Vilken temperatur har patienten? Många av våra covid-patienter har feber. Här ingår det också att titta efter trycksår. Våra patienter ligger många timmar i bukläge och kan få trycksår både i ansiktet och på andra ställen. Lyssna gärna på mage. Har patienten tarmljud? Oftast står magen stilla när man är så här svårt sjuk. De här patienterna har lite ökad frekvens av djupa ventromboser eller trombossjukdom. Det kanske är bra att känna efter underbenen också, efter trombostecken. Så nu, lite sammanfattande. Se till att klä dig rätt. Var helt säker på hur du klär på dig din PPE och hur du klär av dig din PPE. Undersök patienter systematiskt när du noggrant memorerar de kliniska tecknen och värderar de ventilatorinställningarna vi har, vilken vasopressor support vi har, vilken sedering vi har. Värdera detta tillsammans med labbdata och vätskebalans och röntgenfynd. Slutklämmen. Arbeta systematiskt. Arbeta problemorienterat. Och sist men inte minst, se till att arbeta säkert med rätt skyddsutrustning.